100. Det er så mange par i nordisk rim nå at vi må dele dem om. Og som Knut Gjørberg sa, så er det jo, et tiltakende fenomen at folk skriver krim sammen. Så blir flere forfattere på hver enkelt bok. Det er jo veldig spennende. Og siden dette her kalles senestår fra et ekteskap, og siden det ser ut som en sånn samlivsterapitime, så kunne jeg spørre Rolf og Silla Bjørnlind om har det gjort samlivet deres bedre eller dårligere å skrive krim sammen? Bøylin, ja. Ufektet. Er det harning med det her? Er det harning? Ja. Om sexlivet har du med. Ja, jeg sa ikke det. Det var det du som ville fram. Samliv. Altså, vi har ju, vi träffades 1990 och 1992 började vi skriva ihop. I ett program som heter Lorry i Sverige. Sen har vi skrivit kriminalhistorier sedan 94-95. Så att vi har i princip alltid haft det. I vårt samliv. Alltså, ja, det har varit liksom en del av att få det att funka. Så. Nej, men vi har alltid gjort med det. Ja. Det har tydeligvis fungert bra da, siden dere har fortsatt med, og dere er jo fortsatt sammen. Vi er jo fortsatt, ja. Enn så lenge. Ja. Hva med dere, Lars Kepler, dere kan få lov å si hva dere heter selv. Ja, så slipper jeg å tulle det med den svenske navn. Ja, altså, jeg heter Alexandra Coelho Andoril, egentligen. Og du heter Alexander Andoril. Vi träffades också där i början på 90-talet när jag började scenskolan och då var Alexander författare och du började skriva teater då, i samband med det och jag började skriva. Så jag tror att det här med att ha en så här kreativ zon, det har vi också alltid haft. Men när började vi skriva tillsammans? Det var långt senare så att vi har inte gjort det så länge faktiskt. 2008. Ja, för det har ju varit ett författarskap tidigare som inte handlade om krim i det hela tatt. Precis, så vi har faktiskt inte kunnat skriva ihop tidigare. Vi har försökt, men det här ja, det har nästan blivit katastrof. Så det blev en kris och så fann vi ut att okej, vi får skriva lite krim, så går det precis. Ja. Rolf och Silla Bøylind har ju då skrivit det har jo først og fremst skrevet ufattelig mange historier om Beck, som alle kjenner fra TV, og som de aller mest ynglingene har jo lest i 10 romanene til Sjøvold og Valle også om Beck. Det var litt av en utfordring å begynne å skrive egne historier. Hva sa du på det? Det var litt av en utfordring å skrive egne historier ut fra et forfatterskap som var så kanonisert som Sjøvold og Valløs. Ja, du tenker altså, på Beck-filmerne? Beck-filmerne, ja. Nei, altså vi... Jeg skrev de første 8 filmene. Jeg ble tilfrågad av Gösta Ekman for de forsøkte fortsätta när böckerna var färdigfilmade så ville de fortsätta med de här karaktärerna och Maj själv var intresserad av det och när Gösta frågade om jag ville skriva dem så utmaningen som jag såg det var formatet att få skriva 8 långfilmer, historier om nya historier med det här paret för det var då 93-94 inte så många som ensam hade hanterat det formatet. Det var en utmaning för mig. Det kände jag att det skulle vara väldigt roligt att forma ett eget universum byggt på de här 2 karaktärerna, Gunvald och Martin, men att förflytta dem till min tid då, i 90-talet, och skapa ett eget universum med den tidens brott som fanns då. Det var en utmaning, det var lockande, det var ingenting som skrämde mig. Jag tyckte det var spännande. Hade du någon kontakt med Maj Sjöwall i den förbindelsen? Ja, det har vi haft under hela processen. Under alla, hon har läst alla manus som vi har skrivit.
Hon har varit ganska nöjd faktiskt. Nej, hon tyckte inte om. Nej, det var ändå just det. Två gånger har hon reagerat. En gång när vi skickade iväg Gunvald på en charterresa till Grekland för han skulle inte... Gunvald Larsson åker aldrig på någon charterresa. Det skulle gå så här. Och sen en gång när han funderade på att ta livet av sig. Det sa han också. Det är icke. Gunvald funderade inte på att ta livet av sig. Lite fyrkantigt tyckte vi då. Men hon sa det. Nej. Det existerar inte i hans värld. Ja, men stort sett har det gått bra. Ja. I stort sett har det gått bra. Ja. Du har ju också lagit Olsenbandefilmer, som vi ser på norskt då. Jönssonligan. Ja, det är en riktig hård krim. Ja, där kan vi tala... Där begynner sin karriär egentligen. Där kan vi tala riktigt. Ja, jag skrev de första fem Jönssonligorna. Ja. Ihop med Gösta, flera av dem. Så här kan man snacka med stort spänn. Ja. Men dere to, Lars Kepler, dere hadde jo da som sagt et helt annet type forfatterskap bak dere da dere begynte å skrive romaner sammen. Dere hadde skrevet sånn seriøse historiske romaner og litt sånn forskjellig. Hvordan fant dere ut at dere skulle slutte med det og heller begynne å skrive om fryktelige massemordere og blodige begivenheter i Stockholm? Så det var väldigt mycket kopplat till att vi ville skriva tillsammans och som jag berörde förut. Varje gång vi försökte först skriva en barnbok faktiskt, för det tänkte vi inte. Men vi älskar göra allting tillsammans, vi lagar mat ihop, vi renoverar hus ihop, vi till och med skjuter pistol ihop. Men då tänkte vi, skriva en barnbok borde vi klara av. Men det blev, vi hade så olika stilar, litterära stilar, det gick inte ens att få ihop det i en barnbok. Vi blev jättearga, ja, mycket prestige där. Vi gjorde ett nytt försök med en pjäs för teater, men det var samma resultat faktiskt. Så att vi tänkte, vi måste kunna göra det. Då kom vi på det. Vi skapar en helt ny författare. Vi säger, det är inte jag och Alexander som skriver, utan det är en annan person. Och då hittar vi på namnet. Jag sa Kepler och Alexander sa Lars. Så Tony Lars och jag Kepler. Och efter det så kom med den här nya författaren som vi gjorde bilder av och allting. Kom hans ton, den var fullständigt självklart, vi har inte diskuterat den ens. Och också hans intresse för vissa berättelser. Och det var helt uppenbart att vi fick ge utlopp för vår kärlek till thrillers och kriminalromaner. Jag kan också säga så här att vi är ju då filmgalningar, alltså, som säkert ni också är. Och innan vi fick barn såg vi kanske tre filmer om dagen. Och efter att vi fick barn då så ser vi kanske en film om dagen. Och då hyr vi film. Vi hyr, på onsdagarna kommer liksom nyheterna på videobutiken. Så då hyr vi alla nyheter. Och så börjar vi alltid med thrillern först. Och det var någonstans där vi förstod att vi älskar de här berättelserna. Vi älskar spännande thrillers helt enkelt. Och tänk om vi kunde skriva en bok som var en thriller. Det var någonstans där vi började spinna. Det här är ju det som får igång oss verkligen. Jag får fråga, alltså, jag tycker det är jätteintressant med ni skapar en tredje person som ni ska säga egentligen projicerar och upplever som egentligen en verklig person. Alltså att ni känner att den personen tillåter oss att göra massa saker som vi inte kan själva. Det är så. Jag tycker det är jättehäftigt. Ja, och han är ju inte någon vem som helst heller. Han har ju namnet sitt. Det ska vi väl säga att han har ju... Det är ju inspirerat av Stig Larsson. Och förnamnet har han väl fått där. Så Kepler efter Johannes Kepler och Lars efter Larsson och Stig Larsson. Men ja, alltså, från början var det oerhört viktigt att det var en annan person. Vi hittade på hela hans berättelse, hans tidigare liv när han var gymnasielärare och gift och allt som hände. Nu, vi behöver honom fortfarande, men vi pratar inte så mycket om honom längre, utan han får skriva. Men jag till och med gjort ett porträtt? Jag gjorde en sån här Photoshop, en bild som han inte alls lika. Han har stort skägg och allt. Han är alltid fin ut. Det borde kanske få någon att skriva hans biografi. Nej, men jag tror att det är ju inte en ny sak inom
författandet. Att, jag tror att namnet har alltid varit en del av texten, så att säga. Namnet ger en klang som i sin tur skapar en atmosfär. Alltså, namnet ingår, Josef Conrad bytte när han blev Josef Conrad, så att säga. Så att, jag höll på, innan Lars Kepler kom upp i världen, så var jag precis nästan färdig med att doktorera i litteraturvetenskap kring en portugisisk författare som hade 23 olika författaridentiteter. Så att det finns ju, fenomenet finns. Ja, Fernando Pessoa, selvfølgelig. Ja. Ja, dere, men har til det innledende spørsmålet her, sånn, i og med at dere da på en måte har da glidt sammen til ett i denne Lars Kepler-figuren, så har dere kanskje da kommet enda nærmere hverandre enn dere var før dere... Jag vet inte, det är väldigt personligt. Jo, men absolut. Förut hade vi ett socialt liv och det har ju försvunnit. Så det är ju bara arbete helt enkelt. Det är fint, går bra. Dere har ju jobbat sammen om manus, tv-manus till flera serier, prisbelönta serier, i tillägg till Beck. Hur jobbar dere sammen? Menar du? Ja, hvordan arbeider dere praktiskt i hverdagen? Hvordan arbeider dere? Alla är väldigt nyfikna på det. Det är något väldigt märkligt med det här. Ni har säkert råkat ut för det. Alltså det är någonting... Folk är väldigt fascinerade av att man är två. Alltså hela konsthistorien, kulturhistorien vimlar ju av par som har gjort saker. Alltid sådär. Men det är någonting som är väldigt fascinerande. Kanske mer fascinerande också när man lever ihop. Det vet jag inte. Vi har ju massor av regissörspar som... Men jag... När vi jobbar ihop, då pratar jag bara. Det jag vet. Ja, jag vet, men det är så vi jobbar. Jag pratar och skriver. Nej. Men alltså, vi går ju tillväga väldigt metodiskt när vi skriver. Det här går, vi har bara skrivit en bok. Men vi jobbar ju på väldigt lika som vi har jobbat med manus. Vi lägger upp det på samma sätt, kan man ju säga. Ja. Vi har en... jobba väldigt att vi lägger upp från A, en historia från A till Ö. Och det tror jag också är när man jobbar två så måste man ju veta precis vad som ska hända. Du kan inte börja skriva och tänka vem är det som är mördaren nu och sådär. Utan vi är väldigt, väldigt metodiska och har allting väldigt strukturerat innan vi börjar skriva. Intrigen är klar. Ja, absolut. Totalt. Alltså vi skriver, precis som vi skriver manus så skriver vi först ett synopsis kanske och sen ett grovmanus. Och det gör vi också med bok, fast nu delar vi in i kapitel istället för senare, kan man säga. Så att vi har jobbat exakt på samma sätt. Men då är det ju lite forskjell på att skriva filmmanus och, ja, det är det. Och roman. Så, ja, det är det. Vem av det där som har skrivit en roman som har kommit något, till exempel? Alltså. Den har vi skrivit på två. Vi kallar det Hurrumbullemetoden. Det är mycket vanligt. Ja, det finns ett norskt ord för det här, hörde vi igår. Hulterbulter. Ja, Hurrumbullem. Hulterbulter. Just det. Precis. Det är inte så lätt för oss att uttala. Men Hurrumbullem kallar vi det. Det vill säga att när vi har gjort den här strukturen, som vi kallar den. När vi så att säga på en vägg har satt upp från scen 1 till scen sist. Med karaktärer och med alla händelser sådär. Som bara är små stolpar sådär, men där allting finns. Då väljer vi ut vilka scener vi vill börja skriva som vi känner att, som jag känner att det där vill jag skriva. Det attraherar mig, det känns inspirerande för mig. Silla väljer någonting annat, så det där vill jag ta hand om. Så börjar vi så att säga skriva scenerna var en för sig, huller om buller, plockat ur det här. Så småningom så kommer man till en punkt när vi så att säga skriver det från A till Ö rakt igenom. Men då har vi skrivit väldigt många av de här, plockat ut godbitarna ur det här. De som vi först är attraherade av att skriva och sen börjar vi skriva det rakt igenom. Är det en källa för det där Kepler? Ja, alltså det påminner väldigt mycket om hur vi också skriver. Sen så gör vi har också väl en huller om buller metod och kanske, vi har vårt köksbord där vi lägger alla lappar på. Sen så plockar vi också våra favoriter, men vi byter text med varandra hela tiden. Ja, men det är precis. Det så vi skriver om varandras text. För jag tror, som ni säkert också vet, just det här att
de måste få, alltså det måste finnas segment, lager, det måste smälta på något vis. Och det gör det genom att man redigerar varandras text oavbrutet. Jag tyckte det var intressant det du sa också med när man är par, det kan vara en fördel att man är tvungen att ha kontroll på sin berättelse. Det är, när man skriver ensam så kan det alltid vara så här, ja men det löser sig sen tankar. Men, och det kan ställa till det väldigt ja, mycket i dramatiken. Mm. Men är man två, då måste man ju veta, för vi kan inte skriva helt olika berättelser. Det blir så komplicerat. Och jag tror också att det är därför deckare faktiskt passar att skriva två. Ja. Kanske mer än om man ska skriva en roman eller en personlig roman. Så precis, kan det mer intuitivt kan... måste man ju bara låta flödet komma. Men just deckare måste ju hålla ihop. Ja. Det är ju så. Plus att man är ju, så att säga, i och med att man är två och så har man ju omedelbart en läsare som läser på första gången det man har skrivit och reagerar och sen i sin tur kan skriva någonting som jag blir den första läsaren av. Alltså det är en oerhört fördel i, det här, i den här sortens skrivande att man har en lektör bredvid sig hela tiden som så att säga. Precis, den omedelbara responsen ja. Som jag älskar, för då får man ju nya impulser hela tiden. Ja. Och sen så det är klart att scener ur ett äktenskap, alltså att det har ju en betydelse att man har, att man lever ihop där, för att associationsbanorna, sättet att tänka, sättet att reagera på olika saker, även om det inte behöver vara identiska, så i alla fall i vårt fall så är vi ganska, vi associerar ganska snabbt åt samma håll. Vi vet precis vad vi är ute efter när vi skriver någonting, för att vi känner varandra så väl. Så man, jag tror att man, om man inte lever ihop, kanske man inte har tillgång till den snabba responsen så där. Jag ska spöra, oppstår det noen gang, det høres ut som dette går veldig greit og greit, men oppstår det noen gang konflikter? Altså at man blir, er uenig om, nei, ikke flere lik nå, eller altså noe for... Aldri noensinne. Det er klart at man ikke tykker like alltid, men det er da man får återvende til sine lapper på bordet eller på veggen og faktisk reda ut det, tala. For det tror jeg også er en viktig del av det samtalet, ständigt pågår. Pågående samtalet som man kan ha. Till barnens förtret också. Ja, absolut. Vi försökte med engelska då förr, men nu är vi så stora som förstår det. Men det virker ju som om det att skriva krim både är till förtjänste för yrkeslivet och för äktenskapet på dere som sitter här. Nå har vi brukt opp denne samtaleterapi-teamet. Det kjennes mye bedre nå. Vi takker hjertelig.